så när jag hade sagt det så började jag gråta och axlarna sjönk. Mm. Hej och välkomna till podden Dagens Människa. En podd där vi pratar om existentiella frågor med kända svenskar. Och idag, mina vänner, så är det ingen annan än Annie Lööf. Ja men precis, finfrämmande. Centerpartiets tidigare partiledare. Hon har gett ut boken också Annie, där hon sammanfattar lite grann sitt politiska liv. Men också skriver om den tuffa och turbulenta tiden med hot som var riktade mot henne. Och att hon skulle blivit ett av offren i Visby när Ing-Marie Wieselgren mördades på Almedalen förra året. Hon klev ju i praktiken av som partiledare i februari. Och sen dess har hon skrivit bok. Och det är lite roligt att du och jag ändå är så här, vad ska du göra nu? Vad ska du göra nu? Hon har ju knappt hunnit tänka. Men det är ändå roligt att prata med Annie om livet som partiledare, men också livet framåt. Nu kör vi! Välkommen hit, Annie Lööf. Tack så mycket. Du vet, alltså jag ser dig så tänker jag så här, är det här en kvinna som liksom har fått ett nytt liv? Så på nytt född liksom. Ja men lite. Men du känns liksom så glad och lätt. Ja, jag var nog glad och lätt innan också. Ja, det var inte så jag menar egentligen, men bara att du liksom du känns yster. Ja men jag är lycklig och jag är kanske lycklig också för att jag fick lämna när jag fortfarande tyckte att det var roligt och meningsfullt, så att det jag har gjort minns jag ändå med ljusa minnen, men nu har jag en större frihet. Min man säger att jag är mer mentalt närvarande hemma, så att jag, ja, men jag är nog lite friare, lite, en del säger att jag är lite roligare till och med, ja, det är lite, ja, jag vet inte vad jag ska tycka om det. Det är både och att höra ju. Men vad finns det för baksidor med att inte längre vara Centerns partiledare? Nej, men det är faktiskt ganska många. Jag valde ju själv att stiga av, men alltså, baksidan är ju det här att man sitter ju inte med verktygen att förändra, att påverka, att lagstifta, att förhandla. Det är ju något väldigt roligt när man är politisk makthavare. Och det har jag nu klivit av ifrån. Så att nu, det är ju något man saknar ibland, men inte så ofta som jag trodde, måste jag ändå erkänna. Din bok heter också Annie. Mm. Varför det? För att man får hela mig på köpet när man läser den. Jag har alltid varit väldigt noga med att vara personlig i mitt ledarskap. Så att man har ju fått följa mig på sociala medier. Man har liksom sett Annie. Men nu går jag in några lager till. Man får följa mig som medmänniska, som mamma. Man får följa mina rädslor, min oro, men också min glädjyra emellanåt. Jag lättar lite mer på den här offentliga bilden, och jag gör det för att jag vill att fler ska våga läsa en politisk självbiografi, och att man då kanske kan känna igen sig i de situationer jag har varit med i. Att man inte ska känna, men jag har aldrig haft en partiledardebatt eller varit nationell politiker, jag kan inte liksom lära mig något av den här boken. Men det kan man, för att jag skriver om ganska vardagliga saker där det har prövats ordentligt, och jag hoppas att folk ska liksom bli inspirerade och orka gå den där extra milen i sin egen vardag. Det har varit anledningen till just titeln också Annie, att man får hela mig. Mm. Du bjuder ju mycket på lite behind the scenes, liksom lite olika bråk och hetska diskussioner med de andra partiledarkollegor och så. Har du fått någon respons från dem? Nej, men det har jag väl inte. Ja, de har fått boken. Men det är inte, huvudsyftet med boken är liksom inte att hänga ut. Jag har snarare känt mig lite obekväm när en del journalister och media har dragit liksom lösryckta citat från boken. För syftet har inte varit att det ens ska vara en skvallrig bok, utan syftet är att jag berättar om vissa saker som, ja men till exempel Magdalena Andersson eller Ulf Kristersson har sagt, för att läsaren ska förstå varför jag gjorde de vägval jag gjorde, som förklarar hur det upplevdes där och då, som gjorde att vi till exempel gick över blockgränsen och började förhandla med S, hur, liksom, Ulfs beteende. Men inte för, jag har varit mån, när man läser boken så ser man att jag också skrivit, dratt in mig i det. Alltså, ingen av oss var våra bästa jag, tror jag skriver. Eller jag kände efteråt att jag tog till för hårt och sådär. Så att, syftet är inte alls att förklena någon, utan att förklara olika situationer som
få läsaren att följa med bakom kulisserna och också kanske förstå lite mer på djupet om hur det här politiska förhandlandet och träsket kan vara emellanåt. Kristersson är kanske ändå den som som framstår som, alltså ni nästan så skriker åt varandra i något samtal. Ja, men det var ett antal möten som var riktigt tuffa, och det kanske också är för att vi känner varandra bäst. Och de som man har en bra och öppen relation med och som man har känt under väldigt lång tid. Vi satt ju i alliansregering tillsammans för 12 år sedan. De har man också möjligheten att ta ut svängarna med i stängda rum. Så att det behöver inte alls betyda att vi står längst ifrån varandra på ett personligt plan, utan att man kanske faktiskt känner varandra bäst. Och det tycker jag är viktigt att understryka. Jag respekterar Ulf väldigt mycket, och läser man hela boken så ser man också vad vi gjorde gemensamt bara för något år sedan i försvar- och säkerhetspolitik, hur vi utmejslade en plan och strategi för att ta Sverige in i NATO, hur vi arbetade tillsammans för att göra det möjligt. Så att boken innehåller både de här tuffa förhandlingarna och hårda orden och det här ömsesidiga samarbetet som vi också har haft. Det är spännande att följa dig liksom från ung, hur du börjar tänka, ja men kanske politiken ändå, och sen liksom inser, ja men kanske ändå partiledare. Men vad är, och sen så känner man nu så att du har skrivit den här boken, säger du, för att människor ska kunna identifiera sig och följa med i en politisk debatt och så. Vad är liksom ditt grunddriv? För det är ju verkligen, det lyser ju fortfarande i ögonen på dig när du pratar om det här. Det är att förändra, att göra skillnad, att göra det bättre för människor i deras vardag. Och det var grunden till att jag ville bli jurist från första början. Jag fick följa med pappa som var polis i poliskorridorerna. Jag blev fascinerad över hur man liksom hjälpte utsatta människor. Hur man var ute på skolor och förskolor och pratade med barn och unga. Alltså den delen, det väckte liksom ett intresse hos mig. Mitt första politiska uppdrag var i socialnämnden i Värnamo. Då man fick se liksom samhällets baksidor, där jag fick som 18-åring vara med och fatta beslut om tvångsomhändertagande av barn. Alltså otroligt tuffa beslut. Och det var ju också en drivkraft där, var ju att göra rätt. Att liksom, i det här fallet, ha fokus på barnens rättigheter. Så det var drivkraften till att börja plugga till jurist. Att bli åklagare, stå på utsatta barns och kvinnors sida. Så det är inte så stor skillnad mellan mina liksom juridiska drivkrafter och politiska drivkrafter. För sen då, när jag, som jag beskriver i boken, när politiken tändes allt mer. Det var ju när jag faktiskt fick Dag Hammarskjöld-stipendiet som 19-åring. Jag var medlem redan då i vårt ungdomsförbund. Men det var då jag fattade att här kan man ju vara med och göra skillnad på riktigt. Jag fick det då för mitt engagemang i internationella freds- och miljöfrågor, och fick möjlighet att åka till FN-högkvarteret i New York under några veckor. Och vara där i de här miljöerna, så kände jag, här vill jag vara och göra skillnad. Både liksom i Sverige, i EU och globalt. Och då kände jag att jag ska se till att bli färdig med min juristutbildning och kunna använda den till att antingen jobba med utsatta kvinnor och barn, eller då med folkrätt och mänskliga rättigheter. Så det liksom vävdes samman. Och jag beskriver ju hur boken, när jag kom in i riksdagen som 23-åring juridikstudent, att jag ska vara här i 8 år, 2 mandatperioder, sen ska jag gå ut i den juridiska världen. Och liksom, jag var ju, hade det som mål verkligen. Men sen efter några år så insåg jag, som jag också skriver, att politiken blev nästan helt oemotståndlig. Så att jag kände att här, det finns någonting här att kunna förändra tillsammans med andra samhället i rätt riktning. Så att jag fick blodad tand, och när Maud Olofsson sen valde att kliva av 2011, och det började snackas om att ska inte Annie Johansson hette jag då, ta över partiledarposten, så kände jag att jo, det ska jag nog. Och ja, sen blev det ju. Annie Johansson, tänk, de har varit med länge i offentligheten, när man till och med bytt namn. Man har nästan glömt det, att Annie Lööf någonsin har hetat något annat. Ja, precis. Och det som jag alltid har känt för henne, att hon känns väldigt stabil. Men man förstår också att det har funnits tider när hoten som har riktats mot henne verkligen har krupet innanför skinnet. En sak som grep mig väldigt när man läste boken var ju det som på ett sätt kanske ledde till slutet, när du inser den här hotbilden som fanns
fanns emot det. Vad gjorde det med dig att få hem de här papperna från Säpo, var det väl, liksom, och gå igenom liksom, att du... Ja, men det fanns en som hade velat döda dig under Almedalsveckan. Men jag har ju varit väldigt utsatt under många, många år. Och det är ju framförallt högerextrema som har för 10-11 år sedan skickat dödshot hem, kidnappningshot mot min dotter, haft uppdukat min sista måltid utanför huset, filmat detta. Det var ju redan 2012, så att det är ju en väldigt lång tid. De har avbrutit mitt Almedalstal. Jag har varit väldigt påpassad i detta. Och det då som hände i Almedalen förra sommaren med det brutala, hemska mordet på Ing-Marie Wieselgren var ju i sig en väckarklocka på hur vårt samhälle har blivit. Att det finns så många ensamagerande personer som hatar samhället och går till attack. Men sen då några dagar efter det hemska mordet så kom ju Säpo hem till mig och berättade att han hade pekat ut också mig i förhöret som en av de tilltänkta måltavlorna. Och sen visste jag inte så mycket mer än så, men bara det, luften gick ur mig. Och jag började ställa för första gången riktigt sådär, är det värt det? Vad håller jag på med? Så jag har ju två små barn. Jag vill ju se dem växa upp. Jag fick sådana existentiella frågor i förhållande till mitt politiska uppdrag som jag inte riktigt har haft tidigare. Där jag alltid har känt att jag gör det här för mina barn och för att de ska få en bättre planet att leva på. Och nu kände jag att jag har suttit så pass länge. Jag är utsatt på grund av de värderingar som jag står för. Men nu räcker det, kände jag. Och sen då 4 månader senare inför rättegången så fick jag ju ta del av hela förundersökningsmaterialet för att vara förberedd. Och när jag läste bevismaterialet och jag såg hur han hade mig som etta i A-mappen då över landsförrädare sen 2014. Han har kartlagt mig i 8 år. Alltså det kom så himla nära. Och jag kunde se det här mönstret som man har följt på sociala medier under alla år, där kanske enskilda i allmänheten inte riktigt har tänkt på vilka ord man använder, men man har plockat dem från alt-right-högern i USA och från högerextremister. Man har liksom kastat i ansiktet på mig att jag är folkförrädare, landsförrädare, globalist, batikhäxa, allt det där. Och så bara passade det in i den här beskrivningen om hur han hade radikaliserats och sen då ville gå till attack mot 3 företrädare då för svensk demokrati. Ing-Marie Wieselgren då, som blev representant på psykiatrin. Hanna Stjärne som vd för public service hos SVT. Och så jag då som representant för politiken på ett sätt. Och att du var alla kvinnor liksom. Ja, och det säger ju också något om den här samtiden vi lever i. Att det är ofta kvinnor som tar ton och som syns som blir väldigt utsatta. Och det är något väldigt märkligt. Jag har ju valt att lägga fokus på kanske varför jag har blivit hatad snarare än att jag har blivit det. För jag har ju stått upp för värderingar som jag gör än idag. Men det är en giftig cocktail det här. Att vara kvinna, tycka att människovärde och mänskliga fri- och rättigheter är viktigt. Klimat, jämställdhet, mångfald. Om man tycker det är viktigt, då är man också ett hot mot det som de här extremisterna, alltså utomparlamentariska extremisterna, vill se. Och det är obehagligt att faktiskt se det. Det finns en... du berättar i boken om när du sitter i soffan med din dotter Ester och hon plötsligt säger, mamma, det är någon på förskolan som säger att du kommer dö. Ja, det är ju, jag har svårt att liksom hålla tillbaka tårarna nu också, för det är något speciellt när ens dotter behöver ställa den frågan eller säga det påståendet. Det här var ju... Säpo kom ju hem till mig i juli och berättade att jag var en av måltavlorna. Och sen vi höll det här väldigt tajt. Så i 6 veckor under brinnande valrörelse var det ju inte känt att jag var en av måltavlorna, utan bara att det var höjt till terrornivå. Sen läckte det ju ut då att jag var en av måltavlorna 2-3 veckor innan valdagen. Och det blev ju enormt uppmärksammat. Och jag hade inte berättat mer än för min man, inte ens för mina systrar. Min man och mina närmsta medarbetare, mina föräldrar visste om det här. Och anledningen till att vi inte hade berättat var ju för att det inte skulle spridas, för då ökar ju hotbilden mot mig. Fler inspireras av sådana här illdåd. Och jag var då ute på resande fot när det här läckte torsdagen.
och torsdag, fredag, lördag. Så när jag kommer hem på lördagen och vi sitter i soffan och tittar på typ Encanto, tror jag, Disney-filmen. Hon är ju då 7 år. Och så säger hon just det här. Hon bara säger det rakt ut. Bara, mamma, en i klassen säger att du ska dö. Och jag blir helt iskall och reagerar jättekonstigt. För jag säger så här, nej men det stämmer inte. Jag sitter ju här, säger jag. Och min man sitter bredvid och bara tittar på mig. Så här, bara, du, så här, försöker liksom, du kanske ska berätta något. Och försöker då berätta med liksom ett barns perspektiv vad det är som har hänt. För att det Lilla Aktuellt som hon tittar på visade ju detta. Hon kan ju läsa, så hon läser ju löpsedlar. Och det var också en del av det här att när mina barn kan ta del av saker, det kommer de ju, gör de ju nu i efterhand också, så det blir ännu mer nära. Man kan liksom inte, de lever ju inte i en skyddad värld såklart, men jag vill att de ska få en så normal uppväxt som möjligt, och det får de nu när jag kommer förmodligen göra någonting annat liksom framåt. Alltså när man har barn i lite de åldrarna, man har svårt att tänka sig hur det skulle vara att ha ett sånt samtal där de kommer hem och har hört en sån sak. Ja, verkligen. Men när hon sen till slut bestämde sig för att avgå, så har jag förstått att hennes pappa spelade en lite avgörande roll nästan. Det var nästan som att han gav henne sin välsignelse att till slut sluta. Och han verkar vara otroligt viktig för henne. Ja, men båda mina föräldrar är jätteviktiga för mig, och jag har väl alltid varit pappas flicka lite. Och han var ju den som puttade mig ut över den här gnälltröskeln när jag blev politiskt engagerad så här, när jag var 18 och satt hemma och kände att Värnamo, det hände inget, sa jag på det här ungdomliga sättet. Och han bara, fast när du spelar fotboll då sitter du inte bara och gastar vad, liksom, vad fel allting är på planen, då är du faktiskt med på planen och försöker förändra, sa han till mig. Och jag bara, okej då. Så då gick jag in och blev engagerad. Och nu då förra sommaren när jag ringde honom, han var den första jag ringde när polisen hade varit hemma hos mig. Och han visste ju redan på förhand vad det skulle handla om, för att jag hade sagt att de skulle komma, och han fattade direkt egentligen, långt innan jag ens fattade. Så sa han det att, nej men Annie, nu får du sluta. Och han har alltid uppmuntrat mig, gör det fortfarande. Jag är väldigt stolt över det jag har gjort såklart som politiker, men där var det pappas röst som pratade. Alltså han var rädd för vad som skulle kunna hända och vilken risk jag utsätter mig för. Så att han var också den första jag ringde dagen efter valdagen när jag vaknade upp där den måndagen, och jag kände att ja, dels vi kom i opposition, vi hade backat i valet, och jag var lättad över att jag hade överlevt. Så låg jag där hemma i sängen och så kände jag så här, vilken konstig känsla att känna. Vilken märklig arbetsmiljö man lever i när man är lättad över att man har överlevt. Någonting som många uppfattar som väldigt roligt, en valrörelse. Så jag går upp och liksom käkar frukost och så ringer jag pappa. Och då är det första gången jag säger det högt för mig själv. Så när jag säger det i telefon, jag ringer honom och så säger jag så här, jag ska sluta nu. Och det var så definitivt, för jag hade aldrig sagt de orden. Du hade inte ens sagt det till din man? Nej, inte till min man och inte till mig själv. Utan jag sa det i telefonen, och så när jag hade sagt det så började jag gråta och axlarna sjönk. Mm. Så det var ju en väldigt hög anspänning in i mig. Och sen så kallade jag till mina medarbetare och berättade för dem. Och alltså allting gick ju ganska snabbt där den dagen. Och sen kom jag hem på kvällen eller eftermiddagen. Och så insåg jag så här att gud, jag har inte berättat för min man det här. Och så jag bara, du, jag ska sluta. Och han bara hade blicken ungefär, ja det tror jag när jag ser det. Liksom. För jag har sagt det så många gånger att ja, men bara lite till, bara lite till. Jag bara, nej men jag ska sluta. Och han trodde inte på mig då. Men sen hade jag ju presskonferens någon dag efter. Och då finns det ingen återvändo, så att säga. Då köpte han att det skulle bli så. Ja, absolut. Jag tänkte på när man läste liksom, något som drabbade mig extra mycket. Vi kom från dagen och var med kyrkans värld och sådär. Var ju att det här planerade liksom, mordplanerna mot dig, att det skulle ske för de här Nicodemus-samtalen som är en samling där politiker blir intervjuade lite mer lugnt och existentiellt i kyrkan liksom, och det är något nattvardsfirande liksom. Så du beskrev det väldigt fint i boken vad de stunderna har betytt för dig, och hur var det liksom att det var just där som det var?
Jag visste ju inte det där och då, men när mordet ägde rum då, den här onsdagen i Almedalen, så var det ju Centerpartiets dag, och partidagarna avslutas alltid med ett väldigt stämningsfullt Nicodemus-samtal vid 22-tiden på kvällen. Och det är så skönt på något sätt att landa ner i, ja, men i kyrkans liksom mystik, tända ljus, lugnet, och få bort från de här braskande rubrikerna och till de långa meningarna. Liksom. Man har varit uppe sedan 5 på morgonen, det har gått i 1 i nästan 18 timmar. Och så sätter man sig där och så pratar man, och så har man en nattvard tillsammans och sjunger. Och, ja, det är väldigt stämningsfullt, och man sänker ju garden. Man, liksom, och jag tror att det var det som den dömde personen då hade märkt. Att man är väldigt nära. Man står då som partiledare, så står man och delar ut ljus för en ljuständning. Så man kommer jättenära alla som vill komma fram. Och han hade då planerat att göra det i domkyrkan. Hade rekat, varit där några gånger innan den onsdagen. Och hade han inte blivit gripen? Ja, jag vågar knappt tänka tanken. Och när jag kom tillbaka sen i november på rättegången, så vågade jag liksom inte gå fram till domkyrkan när jag var ute och gick en kvällen. För det var för mycket känslor kring det. Och sen dag 2, så jag var verkligen så här, då gick jag fram. Det var som att jag liksom pressade mig själv. Så ställde jag mig utanför domkyrkan och var så här, det var ju novemberrusk, det var regn, det var liksom så här, det var mäktigt. Så tittade man på den här gigantiska domkyrkan i Visby, den var upplyst. Så bara stod jag där liksom. Och jag fick den här känslan liksom, dels bemästrade jag det i stunden, men jag står här. Det hände inte. Det var något väldigt helande på något sätt att stå där och då. Jag beskriver det i boken också, hur tacksam jag blev över livet när jag stod där. Tror du på Gud? Ja, det gör jag. Jag brukar säga att jag är liksom lite så här sekulärt kristen, för jag firar. Jag tycker att det är så många som bara säger så här, ja, jag är kristen och jag tror på Gud, och så stannar man där. Men jag vill gärna berätta, för jag tror jag är som väldigt många. Det vill säga, vi firar alla kristna högtider. Jag har varit väldigt mån om att mina barn och jag själv, vi är döpta, jag är gift mig i kyrkan, jag är medlem. Men jag är inte aktiv. Alltså jag ber inte aktivt, jag går inte aktivt i kyrkan. Men när det händer tuffa och jobbiga saker, då ber jag. Och då känner jag tröst, och då känner jag lugnet när jag kommer till de kyrkliga lokalerna. Och det är ju någon sån här, jag vill säga, lite lyxliv som kristen. Man väljer sina moment, men jag tror också det handlar om den här stressade tillvaron man lever i. Men jag känner en väldigt trygghet i det. Så utövar jag min tro. Och du verkar tycka om nattvarden. Ja, det gör jag. Det är något väldigt fint i det, tycker jag. Att man delar någonting tillsammans. Och den stillheten där, att man sitter, den tar ju, om det är många i kyrkan då, så tar det ju väldigt lång tid. Och den här tiden när man sitter, man lyssnar på musik, man djupandas, man går fram, man liksom, ja, det är väldigt vördnadsfullt. Och så kommer man tillbaka. Ja, det är något fint med det. Jag tänker, när du står där och delar ut ljus. Jag brukar ju stå i kyrkan och dela ut bröd och vin. Och det är något väldigt vackert och så här. Man känner så här att man betjänar människor. Det måste vara lite samma känsla när du står där också på något sätt. Det är det. Jag upplever alltid, eftersom tro är något väldigt personligt, så där är man ju aldrig sin titel eller sin roll. Så även om jag var där som Centerpartiets partiledare på Nicodemus-samtalet, när jag stod och delade ut ljus, så gjorde jag inte det som partiledaren, utan man gjorde det som en medmänniska. Det låter lite konstigt att säga, man är ju samma person, men det är en annan känsla i sin närvaro där inne. Och det är det jag har gillat, att man har, då i 18 timmar har man sprungit runt som någon Duracell-kanin och liksom levererat rubriker och varit med om utsatta grillningar på scen. Och sen landar man ner. Det är ett sätt att liksom koppla av och landa ner i vad som är viktigt på riktigt för en som person. Och sen går man hem eller till hotellrummet och så sover man. Mm.
Jag tycker det är ganska vackert att höra om den här traditionen med nattvard i Almedalen och vad det kan betyda för en partiledare. Ja, men verkligen, man hoppas ju att, att man ska kunna fortsätta med det även fast de här hemska mordplanerna som fanns då mot Annie Lööf. Nu är det dags för våran paradfråga tycker jag. Vi har en fråga som vi ställer till alla våra gäster och det är: hur har du det med Gud idag, Annie Lööf? Ja, men nu har jag ju lite mer tid så nu kanske jag inte behöver ha den här forcerade tillvaron. Jag har nog den på samma sätt som jag förklarat innan. Att, jag tänkte på det. Min systerdotter döptes för några veckor sedan. Så då var vi hemma i Kärda kyrka som det heter. Och det är något speciellt vid så här familjära sammankomster. För då sitter man där, man lyssnar på predikan, man liksom får en möjlighet att bara andas och vara i nuet. Så att hur jag har det med Gud nu, det är som innan skulle jag vilja säga, det är en ganska trevlig stämning. Men oftast möter jag kanske detta när det är som jobbigast och tuffast. Och då får man ju en ganska, inte sargad relation, men man möter ju den när man är ledsen eller när det är tufft. Och det är det som gör att liksom bröllop och dop och konfirmation och sånt, att då är det ju glädje. Så att det är viktigt tycker jag att hålla på de traditionerna också så man får den här balansen när man är som jag då som inte går i kyrkan varje vecka. Så. Har du bett om Guds beskydd då, eller änglavakt eller något sånt där under alla de här hoten och allt det du har levt under? Nej, inte på det sättet skulle jag nog säga. Däremot så har jag, när jag har varit med om svåra sorger, alltså när mina båda svärföräldrar gick bort, när nära vänner har gått bort, så har jag liksom snarare bett för min närmaste familj eller de nära anhöriga att man ska liksom, jag har inte gjort det så mycket för min egen skull utan jag har gjort det för andras skull. Lite så funkar då jag. Det kanske finns en del som ber åt dig om... Jag hoppas det. Jo, men det har det. Jag har ju vuxit upp i Värnamo. Och Värnamo och hela Jönköpings län är ju fylld av olika kyrkor. Så att hela min uppväxt, alla fritidsaktiviteter var ju i kyrkornas värld. Alltså, då hette det ju Philadelphia kyrkan, men liksom Pingstkyrkan, Arken då var ju... kör och det var café och det var ungdomsverksamhet. Jag gick i gospelkör i missionskyrkan, UV-scouterna i allianskyrkan. Jag var själv medlem då i Svenska kyrkan och liksom den här delen. Så att jag har ju väldigt många vänner som är oerhört troende och än idag och är väldigt aktiva i de olika kyrkorna. Och de ber ju för mig. Ibland kan jag bli lite, rådnar jag lite när jag får, för de kan ju skriva så här väldigt... Vad skriver de? Nej, men då har de bett för mig och vad de har sagt. Liksom så här, och då bara, oh! Och bara, hur ska jag skriva på det här då? Tack! Ah. Så här lite hjärta. Och, ja. Nej, men det är något väldigt fint. Ah. Tänk att skicka ett bibelord och ja, så där. Absolut. Ah. Eller vad de har sagt när de har bett sin bön. Eller att jag, alltså så, och de har liksom sagt högt i stunden eller tänkt på det. Och det skriver de ner, det är ju väldigt liksom personligt och fint. Och, absolut. Verkligen. Så. Jag tänkte så här, du har ett kapitel i boken som heter Var det värt det? Ja. Och jag ser det lite som, du har liksom kämpat på, du har varit hotad, du har stått emot Sverigedemokraterna. Jag tänker så här, nu på ett sätt är Sverige, det är så mycket liksom skit som händer med gängvåld och liksom rasism och främlingsfientlighet. Kan du känna så här, ja, jag borde ha gjort mer? Eller liksom, känner du, hur tänker du kring din gärning? Jag känner att jag har gjort allt faktiskt som har stått i, liksom, i min makt. Sen politik funkar ju så, eller demokrati funkar ju så, att människor röstar ju. Och människor väljer att lägga sin röst på det de vill. Och det är något väldigt fint med det, folkmakten. Liksom. Men utifrån mitt personliga perspektiv så känner jag att vi har varit väldigt tydliga, ståndaktiga mot liksom, Sverigedemokraterna i det här fallet och att inte förhandla eller samarbeta med dem. Jag har varit deras, men också de som ligger utanför dem, alltså högerextremas ideologiska motpol. Jag har liksom stått där när NMR har haft sina stora demonstrationer och haft motpresskonferenser. Jag har varit med och förhandlat fram pengar till hågkomstresor, till förintelseläger. Så allt det här, man har gjort så många delar i detta. Så att jag känner att jag har
faktiskt gjort allt som jag känner att jag har kunnat. Sen kan man säkert alltid göra mycket mer, men det kommer väl en tid där jag kanske reflekterar ännu mer över det. Men just nu känner jag faktiskt att jag har gett mitt allt. Mm. Vad drömmer du om nu då? Nu drömmer jag om... Alltså jag har lite abstinens ibland tillbaka till politiken, men det är inte så mycket. Det är mer när det händer såna här storpolitiska saker, när Zelensky var här på besök i augusti till exempel. Du vill att ta en selfie som de andra? Nej, kanske inte selfie, men i förhandlingarna och samtalen med honom. Men annars så saknar jag inte det politiska så mycket. Nej, men jag drömmer om att hitta en plattform där jag kan fortsätta jobba med samhällsförändring. Och fram tills nu då förra veckan så kunde jag ju säga att jag skriver bok. Nu kan jag ju inte säga det, för nu är den ju ute. Så nu är under hösten så tänker jag att jag måste landa i vad vill jag som person göra framåt? Vilken plattform vill jag ha? Vill jag jobba med lite olika saker som jag gör nu då? Föreläsningar, rådgivning, sitta i styrelser. Eller vill jag jobba med ett jobb? Och där har jag inte riktigt landat än. Det hoppas jag att hösten nu kommer att... vägleder mig faktiskt. Har du något läge där du är lite så här chill och blasé? Nej. Jag önskar att jag hade det. Jag är hopplös. Jag gillar att ha saker att göra. Jo, men det är klart att jag har lördagar i mysbyxor och osminkade. Jag går runt och viker tvätt eller ut i skogen med barnen. Absolut har jag det. Rent generellt så gillar jag när saker händer. Så jag har inte ens kommit till det här att sortera familjefoton och album och sånt under våren här nu efter jag har slutat. Utan jag har skrivit bok och jag har nätverkat och jag sitter i många ideella, liksom, har mycket ideellt engagemang och sitter i olika jury och styrelser och sånt där. Jag gillar att ha saker att göra till en viss gräns såklart. Man får inte brinna upp, men jag gillar att vara aktiv. Annie, tiden rinner ifrån. Vi har en sista grej som vi utsätter våra gäster för. Och det går lite tillbaka till din uppväxt i Bibelbältet och du sjöng ju den här kören, ja. Livslust heter den, ja. Va? Livslust. Lust med Aiden. Ja, Aiden Brown. Precis. Och vi brukar fråga om våra gäster har någon kristen sång eller psalm som vi kan avsluta podden med. Åh! Minns du något? Ja, gud, nu står det ju helt still. Ja, men jag har ju jättemånga. Vi sjöng ju massor med låtar. Det är det som jag gillar med frikyrkorna, för de har ju mycket gladare låtar och sånger. Tänk lite. Nu, och jag vet inte vad den heter, men det är min absoluta favoritlåt som vi sjöng mycket. Den heter I Want to Know Jesus. Och så sjunger man In the Valley, Morning Star. I want to know Jesus. Får man höra det där? Nej, jag sjunger inte. Vi måste hitta den. Den är känd. Skönt att hon kläckte den, Annie. Man kände att hon verkligen, verkligen var så här tvungen, helt galen i tanken att komma på vad det var för låt. Ja, men precis. Hon var lösningsorienterad och vi fick ju fram det. It's good to know Jesus. Men vi är ju inte riktigt någon kör, känner jag. Du och jag. Jag har lite dåligt självförtroende. Ja. Jag känner lite samma sak för just gospel. Det är en otroligt bra låt. Vi sabbar inte den. Nej, vi rullar den och sen så hörs vi igen om två veckor. It's good.